Stockholms handelskammare. Stockholms handelskammare i hjärtat av vår vackra, dynamiska, innovativa huvudstadsregion har funnits nu i drygt 120 år. Vår vision är att göra den svenska huvudstadsregionen till Europas främsta, den mest innovativa och hållbara huvudstadsregionen i Europa. Vårt löfte är att göra skillnad från tanke till handling. Jag brukar tala om vår stolta historia med betoning på framtiden. Just idag är det särskilt speciellt att bara reflektera lite kort kring vår historia. För när diskussionerna om grundandet av Stockholms handelskammare inleddes så där slutet på 1800-talet, då var det en 20 personers trupp som samlades för att skapa den här plattformen för lärande och utbyte i näringslivsrelaterade frågor. Och bland de namnen så fanns Axel Jonsson och K.A. Wallenberg. Så det är speciellt idag med tanke på den framstående panel vi har när vi nu lanserar vårt nya initiativ Partnerskap för det goda ägandet, att reflektera just kring betydelsen av villkor för företagande och ett näringslivsklimat i världsklass. Det här initiativet, det lanseras i en viktig tid. I en tid av stora samhällsutmaningar, men också enorma möjligheter. När vi talar om och diskuterar hur vi ska kunna ställa om till ett hållbart samhälle, hur vi ska kunna bygga starkare bolag, men också starkare samhälle, då är ägandefrågorna, villkor för ägande, villkor för en långsiktigt hållbar företagsutveckling helt centrala. Jag heter Andreas Hatzigiorgio och är vd här på Stockholms handelskammare. Med oss idag så har vi en namnkunnig panel. Det är Caroline Berg som är styrelseordförande för Axel Jonsson. Conny Jonsson som är grundare och ordförande för EQT. Peter Wallenberg junior som är styrelseordförande för Wallenbergstiftelserna. Och Magnus Henriksson som är professor vid Institutet för näringslivsforskning. Jag vill att vi gemensamt ger alla dessa panelister en varm applåd. Välkommen upp på scenen. Välkomna upp. Vi kommer att tala om en rad intressanta frågor här idag. Om värdegrund, om Sverige, om näringslivets förutsättningar för en långsiktig utveckling. Efter panelen så kommer vi ha Helene Rothstein som kommer att ta plats här också uppe på scenen. Ekonomijournalist, poddare, känd från Affärsvärlden bland annat. Du kommer delge dina reflektioner och också följa upp med några frågor. Men vi börjar med dig, Conny, tänker jag. EQT, grundare av EQT. Ni omsätter idag alltså, och rätt om jag har fel, över 210 miljarder, och hör och häpna här nu, inte kronor, utan euro. Så det är drygt 2000 miljarder kronor. Ställ det i relation till svensk BNP på 4000 miljarder. Det är en enormt imponerande siffra. 2000 anställda, kontor i 26 länder, eller hur? Yep. Du är en av initiativtagarna till det här partnerskap för det goda ägandet. Hur kommer det sig? Vad är drivkraften bakom att engagera sig i det här? Alltså först, det är inte omsättning, vi talar om att det är kapital. Så det är stort sett samma sak. Beroende på vad det talar om för verksamhet. Alltså bakgrunden till det var ju att vi har ju kämpat med ägarfrågor i alla år. Och den frågan blev lite hängande när det gjordes en förändring i organisationssverige. När Svenskt Näringsliv bildades så blev den frågan lite lämnad, i och med att Svenskt Näringsliv idag är mer en arbetsgivarorganisation och inte en intresseorganisation. Så ägarfrågorna blev lite hängande och ingen tog fullt ut ansvar för att bevaka ägarrollen och ägarintressen i Sverige. Och sen har jag naturligtvis genomlevt ett antal årtionden med en väldigt kritisk och inskränkt syn på olika ägarformer. I den allmänna debatten ofta då ivrigt påhejad av företrädare för politiken men även andra. Och den frågan måste hanteras på ett mer vuxet sätt.
Så det var egentligen det som triggade mig, att vi måste skapa en plattform som kan föra ägandets talan. Och sen faller det sönder ett antal underfaktorer. Det är regleringar, det är lagstiftning, det är internationell konkurrenskraft och så vidare och så vidare. Men det är bakgrund att det saknades någon som förde ägandets talan i Sverige. Men behövs ett sånt här initiativ? Det verkar ju ha gått rätt bra för EQT i alla fall. Ja, men Sverige är inte så stort i vår värld idag. Utan Sverige kanske motsvarar 5% av vad vi gör. Det som vi har som utgångspunkt för vårt agerande och vårt beteende och vårt sätt att förhålla oss som ägare har en svensk, ett svenskt ursprung. Men vi är inte så beroende av Sverige som land. Men däremot så ligger det ju varmt om hjärtat och vi är börsnoterade i Sverige. Och vår historia vilar ju då på familjen Wallenbergs industriella tradition som i allra högsta grad är förankrad i Sverige. Där även uppdraget är förankrat i Sverige. Så att det finns den kopplingen som kanske gör att vi kämpar lite extra för frågor som har med Sverige att göra. Allt vi gör här på Handelskammaren ska vara faktabaserat. Magnus Henriksson, du är professor. Undervisat vid Handelshögskolan, tidigare vd för Institutet för näringslivsforskning. Hur står det till med det svenska företagandet? Alltså ur ett forskningsperspektiv, förutsättningarna, villkoren för företagande. Vad är din bild? Alltså, det är ju otroligt bra jämfört med vad det var i slutet på 80-talet eller framförallt under 70-talet med skatteregler som gör att man en bra avkastning på kapitalet kan återinvesteras eller ägarna kan använda det i ett annat bolag och så vidare. Så att där ser det väldigt, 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 väldigt mycket bättre ut. Vi har fått en differentierad tjänstesektor som i stort sett inte hade. Fanns i stort sett inga restauranger när jag och Conny växte upp. I alla fall inte ute i landsorten. Vi fick inte vara med. Nej, men vi växte upp ungefär liknande, på liknande ställen. Det har förändrats totalt, men det är ändå så att det betyder ju inte att det inte finns problem fortfarande. Och de stora problemen, ska jag säga, det är det ju som är ganska nya, det är ju det här med våldsmonopolet, att hela fundamentet för fritt företagande och blomstrande näringsliv i botten är ju att brottsligheten är låg, rättssystemet tar hand om den brottslighet som finns, och den som har rätt får också rätt, och om den får rätt, då behöver den heller inte, då blir det aldrig en fråga för rättssystemet om man vet att det är på det sättet. Men är det inte så, då blir det väldigt trassligt. Sen är det andra saker som infrastruktur som kan förbättras, bostadssituation och sånt där. Men det som fortfarande är mer planekonomiskt, där går det långsammare i Sverige. Så att i stort sett så jämfört med de flesta europeiska länder, ska jag säga, så är har vi väldigt bra förutsättningar i Sverige. Och det är därför det har gått bra för oss. Om man jämför med Sverige och Italien till exempel. Så när Sverige var på botten 1993 så hade faktiskt Italien högre BNP per capita än Sverige. Nu är Sverige liksom 30% före. För vi kunde dra nytta av globaliseringen. Sen skulle jag säga att en sak som vi dock ska klart för oss, att utbildningssystemet inte är tillräckligt bra. Och vi är väldigt, det har gjort att vi är väldigt beroende av att det kommer hit människor från Östeuropa, Indien och så vidare och blir programmerare, jobbar på Spotify eller Ericsson eller så vidare. Så att, och det är ju inte säkert att de vill eller kan stanna i Sverige hur länge som helst. Så att där behöver vi göra någonting så att vi har en bättre utbildad befolkning på alla nivåer. Det gäller liksom rent yrkeskunnande i mer praktiska yrken hela vägen upp till programmerare och ingenjörer av toppklass. Så om man ska sammanfatta din bild, rätta mig här om jag har fel. Bättre förutsättningar för företagande och ägande idag än förr. Bättre än i många andra länder. Men sen vill jag att du om möjligt förtydligar. Hur är utvecklingen då? Är derivatan så att säga negativ eller positiv? För du är inne på just... Jo, jag skulle säga att jag tyckte nog att det var bättre för 10 år sedan än idag. Det. Så derivatan är inte bra, utan det var kanske peakade ungefär 2010 skulle jag gissa med svensk företagsklimat. Sen är det en massa saker som man borde tagit tag i, som det här med våldsmonopol och rättssystem, men också att man har ökat regleringar på en del olika områden och man har gjort det mindre lönsamt att arbeta igen. Då var det, skulle jag tro, i modern tid, alltså efter 1975
så var det som mest lönsamt att arbeta relativt att leva på bidrag ungefär då. Och det gapet har också minskat och då hamnar människor i utanförskap och utanför samhället. Caroline Berg, ordförande för Axel Jonsson. Ni har i er portfölj och ert ägande fantastiskt fina framstående bolag. Det är allt ifrån Willys, Hemköp, Dustin, Kix, Martin Servera, Axol. Ni är inne i energi, ni är inne i mat, ni är inne i definitivt de sektorer som kan hjälpa till att ställa om till ett hållbart samhälle. Och en hel del massa anställda, 25 000 anställda, eller hur? Ja, lite, ja, 27. Men, ja. När Axel Jonsson lade grunden till den här koncernen, vad tror du att sadelmakaren Axel Jonsson hade trott om att du skulle stå på scenen idag, femte generationen, och tala inför den här publiken och många andra om era bolag, er utveckling, alla de anställda ni har och en omsättning nu på 118 miljarder kronor? Ja, han kom ju till Stockholm helt med två tomma fickor faktiskt, och han hade ingenting. Han var från Jönköping, men han hade en dröm om att starta eget. Och han jobbade 11 år för att samla upp pengar och allt det skedde just här i de här kretsarna. Så jag förstår att han var med och bildade Stockholms handelskammare. Jag tror att han skulle vara väldigt förvånad faktiskt. För att det var rätt struligt när första generationsskiftet. Och eftersom vi förfyller 150 år i år så har jag ju verkligen försökt att förstå vår historia på ett bra sätt. Och det visade sig att han var väldigt, dissade verkligen sina söner. Och han var så orolig för generationsskiftet att han hade ganska långtgående planer att adoptera en ny son som skulle ta över det här. Mm. Men så blev det inte. Och det blev ju väldigt bra. För här står vi idag med enorm förnyelse 150 år senare, 50 generationen. Så jag tror han skulle vara förvånad men också väldigt glad. Mm. Och det här med att ni har haft en sån fantastisk utveckling från att komma till Stockholm och vår stad med tomma fickor. Mm. Jag kommer på en gång att tänka på Per Anders Fogelströms Mina drömmar stad. Det låter som en samma era. Det är samma så, era. Ja, det finns många paralleller kring vår grundare Axel Jonsson och den eran. Det är väldigt likt. Alltså det var den tiden och det hände ju så otroligt mycket på marknaden då också. Det byggdes järnvägar och mycket innovationer som gjorde att det var en enorm marknad att kunna starta företag i och börja med. Vi började med import och export av råvaror. Men ja, det var den tiden. Och en fantastisk utveckling än idag. Betyder det då att Conny har fel? Att det inte är som så att det är några större problem? Och det Magnus också är inne på, att det inte är några större utmaningar när det kommer till villkor för företagande idag? Alltså det har ju varit otroligt många politiska skiftningar under de här 150 åren. Och det har ju förändrats alltid på olika sätt. Men jag tänker att idag, jag menar, när jag var liten, eller ung, vuxen, då var det ju helt annat klimat. Löntagarfonderna var ju ett jättehot. Fanns en liksom misstro mot vad staten skulle göra i förhållande till företagandet. Idag är det inte så. Idag finns det en väldigt bred samsyn, tycker jag, kring vikten av företagandet i samhället. Att vi bygger ett starkt Sverige med en kombination av ett starkt företagande och ett starkt politiskt system och allt det här tillsammans för att bygga välfärd, för att bygga, skapa arbetstillfällen, för att generellt bygga ett starkare Sverige. Så det tycker jag finns. Och sen så finns det såklart mycket som kan vara utmanande bitvis och så. Men jag tycker själv att under mina 18 år som aktiv Axel Jonsson under 20 år så tycker jag att det har varit ganska bra förutsättningar att bygga och utveckla företag långsiktigt. För det är det vi gör. Och speciellt tycker jag att det har varit goda förutsättningar att driva ett familjeföretag. Och vi planerar, gör ju allt vi gör och alla strategier vi har ju en långsiktig horisont. Och där är ju familjeföretagets ägarform fantastisk. För att vi både kan driva förnyelse, utveckling och bygga bolag och vi kan bidra till bättre samhälle genom att jobba med hållbarhet, inkludering och våra strategier som
att det vill påverka samhället positivt. Och jag tycker ändå att det har varit ganska bra förutsättningar. Sen finns det ju många saker som man kan bråka om. Så att vi kanske kommer in på dem också. Det gör vi definitivt. Och vad som behövs framgent. Om vi ska använda en sån trovärdig källa som Wikipedia. Och söker på Wallenbergfamiljen. Då får man fram att det är en framstående finansfamilj som kontrollerar indirekt en tredjedel av Sveriges BNP genom sitt bank- och industriimperium. Vi vet att detta inte är hela bilden eller ens den sanna bilden. Utveckla, hur började det? Vart är vi idag? Och hur ser du på förutsättningarna för företagande? Hur lång tid har vi på oss? Nej, nej men jag försöker göra en kort variant. Familjen började med att starta Stockholms Enskilda Bank 1856. Och det var en bank som var delaktig i att låna ut ganska mycket pengar då till nya verksamheter och nya industrier. Precis som du säger, det var ju mycket som hände under den här tiden. Och när den första recessionen kom så istället för att sätta många bolag i konkurs så hjälpte man ju snarare till att se till så att de här bolagen skulle överleva genom att ta ett ägande i det. Sen ändrade man ju då lagen 1916, vilket gjorde att banker inte fick äga företag. Och då startade man Investor. Så helt plötsligt så satt familjen på en bank och ett investmentbolag. Men så som familjen ser ut idag så måste man gå till 1917. För då skapade då Knut och Alice Wallenberg sin stiftelse. Och donationen in i den stiftelsen var ju deras aktieinnehav i Investor och i banken. Ifrån det sen. Så har ju vi då, idag har vi 16 familjestiftelser grundade av familjemedlemmar eller till ära av familjemedlemmar som då förvaltar stiftelsernas kapital. Och det är liksom ändå viktigt att påpeka att det är ju inte familjen som så, det är ju inte vi som individer som styr det här systemet utan det är ju 16 familjestiftelser. Så att vi som familj är ju istället ansvariga för att se till så att stiftelsernas tillgångar då blir de händertagna på rätt sätt. Och det har vi då gjort på precis samma sätt som har nämnts här tidigare. Vi är långsiktiga aktiva ägare genom att då genom styrelsearbete och annat då se till så att företagandet då kan utvecklas. Så att det var den korta varianten utav. Vi kan stå här ett tag annars. Men... Och den nyanserar ju definitivt bilden. Hur ser ni då på just synen på... med bolagsägarnas, oavsett vilken form ägandeskapet har, den synen på de villkoren, hur tycker ni att den bilden har förändrats eller utvecklats i Sverige över tid? Mycket har redan sagt, så det är ju precis det vi har märkt genom generationerna också ur det perspektivet. Men om vi tittar på hur vi som familj har agerat så kan man väl säga det att förr i tiden så pratade man ganska lite om bolagen. Man pratar om individer i mycket större utsträckning än vad man gör idag. Idag pratar vi gärna om företagen, men när jag var liten då pratade vi inte ens om stiftelserna utan då pratade vi om Investor eller banken. Och framförallt så pratade vi om farfar. För han var på något sätt, han var allt i det perspektivet. Och faktiskt bara häromdagen så fick jag någon som skickade till mig de tre eller RÅ-programmen som Lennart Hyland gjorde med min farfar. Så jag började titta på dem av ren nyfikenhet. Och det är ganska roligt. När såg du dem sist? Jag har sett allihopa. Ja, alltså det är ganska kul att lyssna på hur den generationen då såg på framtiden. Och så sitter man här idag och säger hur mycket av det här som han pratade om där har faktiskt hänt. Och då är det ju just företagandet. Liksom. Här måste man se till så att man ger förutsättningar för näringslivet att faktiskt kunna växa. Och att det ska inte styras av politiken. Och där, vi har ju gjort mycket och vi har klarat av väldigt mycket. Men vi har ju fortfarande otroliga utmaningar. Och jag som då jobbar ur ett stiftelseperspektiv, där kommer vi just in i det här. Hur kan vi se till så att vi också är med och skapar förutsättningarna för nästa generation, det vill säga kompetens. Hur kan vi se till så att utbildningen blir bättre? Att vi får kompetens in i Sverige genom forskning och annat. Så att det är mycket som har hänt. Det är mycket som är väldigt positivt. Och det kommer alltid att bli frågor där vi inte alltid är överens. Men jag tror att det viktiga är dialogen. Och den har saknats. Så jag tror att det är väl det egentligen Conny är ute efter. Att se till så att man faktiskt kan sätta sig ner och titta. Vad är bra, vad är dåligt? Och vad betyder det? Mm. Bara en sak där. Man ska komma ihåg att det var ju kontroversiellt att han överhuvudtaget fick tala till punkt i Sveriges Television under de programmen. Och
Hyland fick löpa gatlopp för att han har varit för insmickrande. Mm. Men när man ser, jag såg faktiskt bara för 7-8 år sedan och tittade på allihopa. Och det är ju så att det är inte alls på det sättet, utan genom att han låter Marcus tala så får man reda på en massa saker. Om det hade varit Olivekrona som har kört skjutjärn, då hade vi inte fått reda på någonting. Så att det är väldigt så här i efterhand framstår det som väldigt märkligt alltihopa, hela att det var så kontroversiellt. Ja. Men är inte det problemet generellt med media? Men det var en annan fråga. Ja, det var en annan fråga. Jag tänker följa upp det du slängde in här nu, Magnus. För att vi står här på scenen med två representanter för Sveriges tyngsta ägarfamiljer. Som formerades ungefär samma tidsera. Är det en slump att det var så? Förutsättningarna fanns ju, det är ju både handlar om individer, men det handlar om betingelser. För det första, Sverige var ju så här att vi hade redan innan folkskolans införande hade vi 90% läskunnighet drygt, därför att på grund av lutheranismen man skulle kunna läsa Bibeln själv och läsa katekesen framförallt själv, så att det fanns en bypräst där ute som såg till att i princip alla var läskunniga. Till detta kom ju lutheranska värderingar, får man säga, flit, sparsamhet, pålitlighet. Annars får du med prästen att göra. Och det var nog ganska stor fördel att det var, Sverige var fattigt. Det var kärvt. Så att säga, det ser man ju idag att länder som verkligen åstadkommit någonting, Nederländerna större delen, eller en stor del är liksom under havets yta. De var liksom först med att skapa någonting. Där saker och ting, man bara kan plocka frukterna eller bara pumpa upp olja. Där skapas inga nya stora företag, utan bra innovationer kommer utifrån att man måste göra dem. Men sen, det här räcker ju inte, utan sen gjorde vi en massa skråväsendet. Hade vi ju fram till 1840-talet, sen fick vi frihandel 1860-talet genom Gripenstedt framförallt, som också byggde järnvägar. Så att det tog inte veckor att åka till Göteborg längre, utan man kunde göra det på en dag. Och allt det här sammanföll, så att säga, de här politiska förändringarna med de här betingelserna. Och sen var det så att skog, malm och ingenjörsutbildningar, så att skog och malm bland annat och andra naturtillgångar, som sen så utvecklades till att vi gjorde maskiner och produkter av den här råvaran istället för att bara skeppa ut den som man gör med de flesta oljeexporterande länder. Skeppar ju bara ut oljan och sen så tar de pengarna och sen lever de i sus och dus och tänker inte så mycket på att skapa någonting annat. Men betingelserna var de rätta, och då kommer det att dyka upp människor som utnyttjar det här. Jag skulle säga att det finns entreprenörer överallt egentligen, men det måste också vara en jordmån, så du måste befinna dig på rätt plats. Så att jag vill komma tillbaka till jordmån och betydelsen av förnyelse också. För det du säger, det räcker inte med att ta upp någonting ifrån, så att säga, pumpa upp olja eller bara nyttja naturtillgångar. Och jag vill komma tillbaka till det och fråga dig, Conny, om det. Men just när vi ändå talar om kol och järn och naturresurser, Caroline, det var väl så det började för er? Mm. Och hur har utvecklingen sett ut? Varför stannar man inte kvar med ett vinnande koncept då, som var just kol och järn och sånt? Vi har ju bytt form och skepnad igen och igen och igen inom Axel Jonsson. Så det har ju gått genom industrialismen. Alltså, man kan säga att Axel Jonssons historia speglar ju samhällsutvecklingen och den industriella utvecklingen. Det har varit sjöfart och järnverk och tung industri, och sen har det gått över till att bli mer handel, och idag, sen har vi haft sista åren stor inriktning på konsumentnära handel. Och nu sa jag tre saker på 150 år, så som ni förstår så är det en otroligt lång utveckling alltid. Och jag har ju funderat väldigt mycket själv. Vad är de bärande pelarna i vår långa historia? Och du vet, när man letar efter de här viktigaste sakerna som man vill ha med sig framåt. Det som ger en kraft framåt. För att man vill ju aldrig bli baktung när man bygger bolag. Utan man vill vara liksom framtung. Och det är ju egentligen, första är det ju långsiktigheten. Som har varit väldigt starkt över generationer. Att vi har varit ett familjeföretag. Och man har trott på det. Och brunnit för det. Och sett till att
hela tiden bygga affärer långsiktigt. Det andra är ju förnyelse. Vår förmåga att hela tiden utveckla nya affärer. Och det har ju inte alltid gått bra. Axel Jonsson har ju haft väldigt många utmaningar periodvis och så. Men det som jag jobbar mycket med är ju förnyelse, utveckling, bygga nya affärer. Hela tiden se nya möjligheter. Och den förnyelsen är det yttersta uttrycket i att vara långsiktig. Och det tredje är vår grundmurade tro som ägarfamilj på företaget som en av de absolut viktigaste förändringskrafterna i samhället. Vi är besjälade av det. Och det innebär ju att vi jobbar med hållbarhet, sitter ihop också med, mycket med långsiktighet. Att vi har just nu ambitiösa och liksom en av, jag skulle säga, superledande inom inkludering. Det är en av vår tids största fråga. Och hur vi gör saker, gröna omställningen, alla våra verksamheter jobbar med en gröna omställning på olika sätt. Det är ju någonting som vi ser som en enorm kraft för att attrahera de bästa, för att vara långsiktiga och för att kunna bygga de samhällen där vi verkar. Och de tre sakerna, långsiktighet, förnyelse och företaget som positiv förändringskraft, de tre pelarna tror jag har varit och är väldigt viktiga för oss när vi, i hur vi tänker kring företagandet. Och det tror jag också har varit det viktiga historiskt. Men man ska ju säga att det har ju inte alltid gått bra, såklart. Det har ju varit ups and downs under de 150 åren. Men just nu går det väldigt bra. Mm. Och stort grattis till de här 150 åren. En fantastisk resa. Conny, EQT, hur ser du på de här tre principerna som Caroline nämner som framgångsrecept för Axel Jonsson? Kommer EQT finnas om 150 år? Alltså, det vet vi ju inte. Alltså, det är en föränderlig värld vi lever i. Och den enda riktigt viktiga frågan för företagen är att orka driva förändring. Precis som både familjen Wallenberg och familjen Jonsson har varit liksom ledord för dem. Så det är jätteviktigt. Och i den takt som förändring sker idag så är det ännu viktigare. Det man måste beakta då för att sätta det i ett svenskt sammanhang, det är att om EQT finns kvar eller familjen Jonssons eller familjen Wallberg, det beror på de förutsättningar som ges där vi är. Och det nya som vi har nu att hantera, det är att alla de här hindren som tidigare fanns i form av liksom politiska hinder, valutarestriktioner, rent fysiska hinder, kommunikation, både talad kommunikation, skriven kommunikation, varor. Det är ju idag en helt global marknad. Så man kan inte slå sig till ro med att vi har en väldigt bra lutheransk hållning till saker och ting. Och vi har haft goda förutsättningar. Det räcker inte längre. För jag vet inte hur mycket det finns kvar i Sverige om 10 eller 20 år. Vi kanske är någon annanstans. Vi kanske är i Singapore. För det är så världen ser ut idag. Och det är det som vi inte får glömma bort. Vi får inte slå oss till ro på gamla meriter. Och det är det som jag är nervös för när jag ser vad jag ser kring mig. Jag är inte ett dugg nervös eller bekymrad över vad som har tagit oss hit. Jag förstår, jag är själv väldigt grundmurad i företagsutveckling, industriell utveckling. Jag är gammal landbondson, så jag har det med mig. Men jag är rädd för framtiden. För det vi ser idag gör mig jätteorolig. Det förhållningssätt som vi som stat tillåter oss och som våra företrädare tillåter oss är inte okej. Det är min oro. Och det är ett antal saker där som måste hanteras, diskuteras och som måste leda till beslut och förändring. Annars så kommer Sverige att bli marginaliserat. Säg så här, jag vet inte att det är så, men den risken att det blir så är uppenbar. Och det är ungefär som att säga att jag förnekar miljökrisen. För jag är inte säker på att det kommer att komma. Men vad är alternativet om den kommer? Jag borde ha tänkt på det. Och vi är i samma sits som nation. Så att det är ändå, tycker jag, det som vi borde lyfta fram. Och den här plattformen ska lyfta fram. Och framförallt om man tänker på hur får man förändring till stånd. Visst, vi ska prata med politiker. Vi ska prata med de reglerarna som finns. Och de tjänstemän som sätter de yttre förutsättningarna. Men väldigt mycket handlar också om att skapa opinion. Ni måste förklara. Vi måste ut och få människorna med oss på den här förändringen som vi som nation måste göra. Så väldigt mycket kommunikation. För utan kommunikation och utan att vi hjälper politikerna och beslutsfattarna att fatta rätt beslut, så kommer de inte våga göra det. Mm. Och det skrämmer mig. Att den debatten, den diskussionen, den finns inte.
medierna, de tillåter det inte. De vill inte ha den. Och beslutsfattarna och makthavarna, om de inte tvingas fram, vill inte fram. För de är så rädda för att bli pulveriserade av de medier som kontrollerar, i alla fall i vår generation, det skrivna ordet. Sen blir det mindre och mindre relevant. Men det är fortfarande det som sätter tonen. Finns det ett mått av självkritik, tror du, eller ni, som faller tillbaka på näringslivet när det kommer till just hur ägarskapet har främjats eller marknadsfört, om man så vill? För jag vet till exempel att när du nämner det här, Conny, att innan du grundade EQT, eller hur, så var du vice vd på Investor. Och jag har hört dig säga vid något tillfälle att du inspirerades just av inte bara att driva ägarfrågor, utan vad var det du sa? Ansvarsfullt ägande. Kan du lägga ut texten lite kring det? Vad är ett ansvarsfullt eller gott ägande då, jämfört med ägande generellt, så att säga? Ett ägande där man bryr sig om konsekvenser av hur ägandet utövas. Och vi har lite olika förutsättningar. Jag är beroende av att vidmakthålla och utveckla EQT fortsatt. Jag är beroende av att dels få bra avkastning på mina investeringar. Men jag är också beroende av att göra det på ett bra sätt. För idag är mina kunder, de bryr sig. För 10 år sedan brydde de sig inte om hur vi gjorde för att tjäna pengar. För 20 år sedan såg man det som jättekonstigt att hålla på med de här sakerna som alla talar om idag. Men nu är alla, och då talar jag om även stora delar av de amerikanska och investerare baserade i Mellanöstern mycket så i Asien också. De bryr sig om på vilket sätt vi utövar vårt ägande. Vi måste ta alla hänsyn. Och det är inte, tycker jag, en kostnad för oss. Utan jag tycker att bra, good business is good business. Och good business ger bra avkastning. För som saker och ting har utvecklats nu i världen, så är det viktigt att jag som företag både har ett förhållningssätt gentemot vad jag gör och konsekvenserna av det, för att kunna attrahera bästa medarbetarna, för att kunna få folk att vilja köpa mina produkter. Alltså idag bryr sig konsumenter. Sen är det alltid så att en prisfråga, har de råd och sånt. Det blir alltid jobbigt när det blir lågkonjunktur, att det är jobbigare. Men jag kan inte bete mig hur som helst längre, för att risken för att det ska vändas emot mig och min affär och mitt ansvar och uppdrag är så uppenbar idag på sätt som det inte var förut. Så good business och bra business, ansvarsfullt företagande, är bara att göra bra grejer. Var inklusiv, bryr om miljön, bryr om konsumenterna, ta hänsyn till att visa respekt mot alla stakeholders du har. Låter lite socialistiskt, admittedly. Men det är inte det, för det är bra business. Och det är lite grann, tror jag, både vad Caroline här och Poker representerar. Två väldigt tydliga ägaralternativ med de förtecknen. Och vi försöker då att jobba på det sättet internationellt. Och jag måste säga att i vår värld är vi rätt ensamma om det, fortfarande. Har det kostat Wallenbergsfären att ha den här mer syftesdrivna ägarhållningen? Landsgagnerligt är ju ett, när man läser om Wallenbergfamiljens historia och avtryck i det svenska samhället genom bolagen, så är ju landsgagnerligt ett ord som ofta förekommer. Men då undrar jag är jättenyfiken då. Finns det en motsats mellan att maximera företagets utveckling och samhällets, landets utveckling? Och hur ser ni på det här landsgagnerliga? Det är ett gammalt svenskt ord. Det fanns i de originalstatuterna. Vi har tagit tillbaka det lite grann. Det försvann. För jag tycker ändå att det symboliserar precis det vi försöker säga. Och det är skönt att se att Conny har gått i en bra skola och varit på Investor och jobbat med familjen. Nej, jag skojar, Conny. Men det, så som vi jobbar, man får se det ur två synvinklar. Både ur ett stiftelseperspektiv och ur ett företagarperspektiv. Och tittar vi på oss själva som aktiva ägare i företag, så är det precis det just Conny säger. Det är väldigt viktigt för oss att kunna se till så att den här typen av frågor prioriteras i bolagen. Se till så att, tittar vi framåt, vad är future proofing? Var är du om 10 år?
vad betyder digitalisering för dig och ditt företag och dina anställda? Vilket ansvar har du som företagsledare att ta hand om de anställda som du vet inte kommer att behövas i sitt nuvarande jobb när du digitaliserar? Hur kan vi som företag då vara med och ta det ansvaret? Så att, ur ett företagarperspektiv så är det mycket av det Conny säger. Här handlar det om att vara med, ställa krav men också vara delaktiga. Historiskt så har vi varit med i the good times and in the bad times. Varit med och se till så har det gått dåligt. It's part of business. Du måste se till att vara där och stötta bolagen för att försöka förändra. Lära utav varje del. Tittar vi ur ett stiftelseperspektiv så har ju vi då förmånen utav att jobba egentligen med alla universitet och akademier i Sverige. Och vi får träffa någonting som kallas för huvudmannarådet som grundades för 50 år sedan. Där vi då får ha en dialog med alla rektorer om vad är utmaningarna? Var är Sverige i vissa frågor? Är det vissa frågor vi bör fokusera mera ifrån när det kommer till stiftelserna? Vi är inte politiska på något sätt, men vi har ju blivit en del av så att säga, finansieringen av forskning i Sverige. Vi ger ut 2,6 miljarder om året ungefär. Så vi är ju små i förhållande till de publika pengarna, men vi är ändå där. Så det är klart att vi ställer också krav på vad är det de gör? Vad är det behövs att satsas mer pengar? Hur kan vi få politik och näringsliv att också vara delaktiga i den utveckling som vi kan få genom forskningen på universiteten? Se till så att universiteten förstår. Vi gjorde bara som en test. Så sa vi till universiteten att vi vet att det finns otroligt mycket duktiga kvinnliga forskare. Men vi får inga ansökningar ifrån de kvinnliga forskarna. Och varje ansökan som kommer till oss från universitetet är ju signad av rektorn. Så någon måste ju veta varför det är på det här sättet. Så att i och med att de inte kunde svara så sa vi okej, till nästa år så ska 40% av alla ansökningar vara kvinnliga. Och om det inte är det, då drar vi ner antalet projekt vi finansierar tills ni faktiskt klarar av att komma upp till 40. Och då kan man ju säga så här, ja men så kan man ju inte göra. Det betyder ju att ni försöker att liksom, på något sätt gå runt systemet. Men det intressanta är att när då de kvinnliga ansökningarna börjar komma in och vi skickar ut dem på vår peer review som är 300 forskare runt om i världen som hjälper oss att analysera ansökningarna, då får ju kvinnorna, de vet ju inte vilket kön ansökan kommer ifrån, kvinnorna får ju högre betyg och bättre ranking än männen. Så att vi försöker på olika sätt att vara delaktiga i hela den förändringsprocessen också, för det är viktigt going forward. Parallellt med det, se till så vi får in unga forskare. Vi höll på att tappa en hel generation unga forskare i Sverige. Därför att vi hade ett system som innebar att de äldre forskarna tog alla pengar och hade sin forskning. De yngre gick till andra länder för att hitta pengar att forska för. Vi har nu ett system som gör att vi, och idag finansierar vi 285 unga forskare. Unga svenskar som har kommit tillbaka till svenska universitet. Men också unga utländska forskare som har kommit till de svenska universiteten för att hjälpa oss att skapa en kompetensbank i Sverige. Så att vi jobbar liksom både när det kommer till att vara aktiva ägare i bolagen parallellt med att vi då försöker att se till så att vi kan göra det tillsammans med universiteten, men vi jobbar då väldigt hårt med att få med både akademi, näringsliv och finansiärer som oss i den här processen. Vi är ett litet land, limiterade resurser, mycket vi måste göra gemensamt. Ekosystem. Ja, det är det vi kallar för vårt ekosystem. Otroligt intressant. Då är min följdfråga på det, och det är en öppen fråga egentligen till er i panelen då. Hur kommer det sig att den massmediala och bilden och opinionen i stort domineras fortfarande av att det är politiken som driver de här progressiva förändringsfrågorna framåt och inte näringslivet, när det de facto många gånger kan vara tvärtom, att det är företagen som ligger i framkant och drar med sig politiken när det kommer till hållbarhet eller inkludering eller vad det nu är i praktiken. Vad tror ni att det beror på? Alltså, media är ju skattefinansierad. Så det är inte så konstigt. Alltså, det är en skattefinansierad eller mycket pressstöd. Då blir det som det utgångspunkten. Om det inte hade varit så hade de nog haft ett helt annat sätt att tala om det, tror jag. Men det är väl också, som företagare så gör vi. Och berättar vad vi gör såklart. Men ja, politiker har ju kanske ett annat behov. Men det som jag är, det får koppla tillbaka lite till den här utmaningarna i Sverige. En sak som jag tycker har blivit väldigt
tråkig utveckling är ju att politiken har blivit så kortsiktig. Det är väldigt mycket, även regeringen har ju väldigt mycket kortsiktiga utspel som är mediala, och det är som att de tänker liksom ena sidan av sig själv hela tiden hur de ska vinna nästa val versus att hur man ska leda ett land. Och där tycker jag att vi har, det är en utveckling som oroar mig också. Vem ska leda Sverige AB liksom långsiktigt? Det borde ju politikerna verkligen känna att det är det de finns till för att göra. Man har ju förmånen att ibland få träffa ledande politiker. Och det här är ju faktiskt något de säger själva. Det är ju väldigt mycket klick som styr vad vi måste prata om. Och vad är det för något? Mm. Alltså, är det en långsiktig politik? Nej, det är klart det inte är. Men det är ju någonting som vi har hamnat i. Nu hamnar vi fel här lite grann. Vi ska inte prata om bara om journalistiken. Men det är ändå en viktig del i lilla Sverige idag. Ja. Det är en stor påverkan av hur media tar tag i frågor. Och det påverkar politiker och det påverkar allmänheten. Inte alltid på ett positivt sätt. Bara när det kommer till fotboll och hockey. Ja. Jag håller med om det. Men alltså, vill jag inte kunna byta de politiker vi har. Nej. De är folkvalda. Och vill jag inte kunna omprogrammera dem så lätt i alla fall. Det går inte fort. Men det är precis det här som vi kanske lyckas med den här plattformen. Att bli en röst. Alltså bli någon som går ut och tar debatten. Jag vill inte ta en debatt i de här frågorna. För jag vill inte hängas ut. För att då kommer mina investerare runt om. Vad håller du på med? Ska inte du sköta om våra pengar? Istället för ägna tid åt krishantering av att jag upplevs eller har sagt eller har gjort saker och ting som jag inte har gjort för det säljer bra i lösnummer. Och så är det för nästan alla industriledare. Man vill inte. För priset du betalar är så stort mot bakgrund av medialogiken och sen den politiska trianguleringen. Men så att, det enda sättet som jag tror vi kan ändra det på det är att vi blir med hjälp av den här plattformen en röst. En aktiv röst för att påverka, för att upplysa, för att informera, för att avmystifiera de här frågorna. För det är inte speciellt svårt, det är jävligt logiskt och folk fattar. Det är bara att det är ingen som är ute. Förr hade vi Kurt Nicolän och Hans Werthén och några andra som vågade sitta i en tv-soffa och fick tid. Antonia. Ja, Antonia inte minst. Och Rune Andersson och vissa andra. Det blir färre och färre för ingen anser att det är värt utmaningen och risken. För man är inte driven av den patosen, man har inte det uppdraget. Och det finns inte så många Lennart Hyland som kämpar för att låta Dodde sitta där och prata. Kanske alldeles för länge enligt vissa, men det fanns i alla fall den typen av ventil, men de finns inte längre. Och inte ens våra egna tidningar bryr sig om företagande egentligen. Det är krisjournalistik eller det är rubrikjournalistik där också. Och det tror jag, alltså medias roll ska man inte underskatta i det här. Vi kan inte klaga, vi måste sitta på någonting själva. Då är den här plattformen ett försök. Men det behövs flera röst. Ägarplattformen är en, men Handelskammaren är en, IFN är en och så vidare. Så att det finns att näringslivsföreträdare och deras organisation inser att det går inte att gå ut en gång och säga sen är det sagt, utan det är en ständig kamp varje dag så måste man återvinna förtroendet för decentraliserat beslutsfattande och fri företagsamhet. Annars för politiker har ju som yrke att tala om att det är jag som har gjort att det har blivit så bra. Alternativt om opposition, det är de som har sagt till att det är så bra, blivit så dåligt. Medan företagare driver sina företag och har inte ens, dels vill de inte råka illa ut som på det sätt Conny säger, men också har heller inte tid för att du måste ju vara påläst, du måste ju veta vad den och den har sagt och vem den och den är. Och det är ju ett yrke i sig att kunna vara med i diskussionen på ett sakligt sätt. Och sen bara sista, det är ju så, det slår mig att ofta så har inte politiken så mycket bra underlag som man tror, så att tar man fram riktigt bra underlag kring olika saker, både juridiska underlag, sakliga underlag på olika områden, så kommer det ganska stor chans. Så att om man sen låter dem säga att det är de som har kommit på det själva, då kan man få ganska mycket inflytande. Men det måste vara välgjort. Ibland funkar det verkligen inte. Nej. Vi har haft matpriserna nu som ett exempel. Mm. De har fått väldigt mycket information och fakta. Och sen är det utspel som kanske är
motsatsen till vad de just, alltså det är inte faktabaserat. Så det är ett exempel. Men det finns också många frågor. Och jag tänker hela tiden också att det som är bra för Sverige är bra för företag. Så att ur mitt perspektiv så är det så tätt sammankopplat. Vi behöver förbättra skolan. Vi behöver se till att fler går ut grundskolan med behörighet till gymnasiet. Och ska vara så mycket bättre. Alla tillståndsprocesser för förnyelsebar energi. Vi håller på med solenergi till exempel. Det är helt otroligt vilken tid det tar att få till tillstånd. De processerna, det går att göra någonting åt. Att vi har en bra infrastruktur för energi i Sverige. Och vi har också klart kriminaliteten som påverkar verksamheten väldigt mycket. Det går åt så mycket resurser för att hantera det. Så allt det är ju otroligt viktigt. Och därför är vi till exempel på Axel Jonsson med, vi är med Global Village och Järvaveckan. Vi finns på plats, vi är med i drivfrågorna också för att skapa broar mellan människor. Men det som politikerna behöver göra eller jobbar med som är viktigt för Sverige är också viktigt för oss som företag. Så att jag tänker också att det är, vi ska ha en gemensam agenda. Så enkelt är det. Och i slutändan så är det ju, klickar det ju i varandra. Så att det tänker jag ofta på. Vi har inte olika agendor. Sen finns det som klart vissa politiska frågor, men i det stora, långsiktiga hela så behöver vi bygga ett starkt Sverige som är konkurrenskraftigt. Och det vill alla. Så att, sen är vägen dit lite olika. Men om man lyfter blicken så har vi faktiskt en gemensam agenda i slutändan. Tänker jag. Man kan citera Nalle Puh. Om man inte vet vad man ska kan man absolut inte veta vägen dit. Nej. Och här vet vi varken eller. Ledarskap i partnerskap låter som en röd tråd i det här samtalet. Jag vill avsluta och avrunda just den här dialogen. Just kopplat till ledarskapsfrågorna och att faktiskt fundera också på framtiden. Lite mer konkret. Ni är båda femte generationen. I Wallenberg-sfären så finns det nu en tanke om och en plan för den sjätte generationen. Påke, kan du berätta lite om det? Ja, alltså när man själv var ung och liten så var det ju någon som pekade med hela handen och sa att du ska göra det här. Och då sa man, och i mitt fall så handlade det om att man skulle hålla på med bank eller någonting annat. Jag var ju inte riktigt av den karaktären, utan jag talade om för min farfar att jag skulle bli världens mest välutbildade piccolo. Det var kanske inte det mest populära man har sagt någon gång. Och det tog många år innan han accepterade det. För jag tog ju ändå den vägen och jobbade i servicebranschen i 30 år. Men så att för oss i vår generation så har vi ju med våra egna erfarenheter försökt att hitta ett sätt. Hur kan vi se till så att vi får ett intresse ifrån nästa generation i det vi håller på med? För det är ju klart att det kan ju vara ganska skrämmande att vara i nästa generation och se vad vi håller på med och den tid som vi lägger ner på vårt arbete i förhållande till familj och vad det nu kan vara. Så att, vi började väl för 10-11 år sedan. Jag har en sjätte generationare här, Philippe Gondé och Laura som även hjälper mig att jobba med de här eller hjälper oss att jobba med de här frågorna. Så att, vi har försökt att bara se till så att de ska ha en förståelse för vad är det vi står för. Var kommer vi ifrån? Varför tänker vi som vi gör? Och sen så har vi försökt att se till så att vi då också får ut dem i företagen. Inte att vi ger dem jobb. Vi har absolut ingen arbetsförmedling, tvärtom. Men de ska åtminstone få komma till företagen och se vad är det här för någonting. Hur är ett sånt här företag? Ett stort internationellt företag. Och vi träffar framförallt andra familjer i samma situation. Vi har inte, vi har varit hos er. Men även internationellt där de liksom får träffa ungdomar i samma situation. Och jag var faktiskt i Helsingfors i förrgår just och höll ett föredrag på Aalto universitetet. Och då hade jag med mig två från sjätte generationen. Och så fick vi då träffa både elever från universitetet men också då ungdomar från finska finansfamiljer. Så kunde de diskutera om hur det här är. Så att vi försöker att skapa en plattform där de faktiskt till slut räcker upp handen och säger: jag kanske inte ska vara rädd för det här, utan jag vill faktiskt vara aktiv. Och vi har 31 stycken, så vi har ju liksom, chansen är god att vi åtminstone hittar en som vill fortsätta. Vi är lyckosamma i femte som är tre som kan fördela ett ganska stort arv ur det perspektivet. Så det har ju blivit något större än 1917, så att det finns lite att ta tag i. Men några jobbar idag nära oss, jobbar på
banken eller på ett av stiftelsens nya bolag Navigare. Och det är ju på deras egna merits. Det är ju de som har jobbat sig dit. Och några andra är ute i industrin på olika ställen. Så att successivt så tror vi att några av dem faktiskt kommer att börja och förstå. Men våra problem är att vi ska ju konkurrera med EQT när det kommer till löner och ersättningar. Och där har ju liksom Conny gjort livet surt för oss andra. Så att, nej, jag skojar. Men för oss är ju det också ett dilemma. Jag menar, världen ser ju ut som den gör. Och vi har ju ett stiftelsesystem där vi är ju väldigt, så att säga, kostnadsmässigt små. Så att man gör inte karriär i stiftelsen, det kan jag ju säga. Men jag gick efter 30 år så började jag liksom känna att det här familjen ändå står för. Jag hade fått sitta i en av stiftelsernas styrelse och suppleant för att förstå det också. Och då började man ju förstå, wow, liksom, vad är den här familjen? Började man bli stolt över, vad var det egentligen, hur tänkte de 1917 liksom? Och det som faktiskt har blivit till idag. Och det tror jag är det viktiga, att se till så att de här får samma känsla och kan växa in i det. Vill de inte vara med nu så kanske de vill vara med om 15 år eller 20 år. That's fine. Bara vi ser till så att de förstår vad vi håller på med. Caroline, 150 år i år. Var det självklart för dig då, med tanke på vad Påke säger, att förr var det någon som pekade med hela handen. Var det självklart för dig att inta den här rollen? Vad var din drivkraft? Vi var ju väldigt uppmuntrade. Vi är fyra syskon. Och den här delen, Axel Jonsson är ju privatägt. Och där så var vi väldigt uppmuntrade som barn att hitta vår egen väg i livet. Antonia var enda barn. Hon tror att hon kände att det var viktigt att vi skulle göra det. Och det gjorde jag. Jag jobbade utanför familjeföretaget i många år, i 13 år. Sen kom jag ändå tillbaka. Och då kan man fråga, varför gjorde jag det? Då hade jag suttit i styrelser ganska länge och så. Men det var ändå separata liksom spår. Och det var egentligen två saker som var väldigt, som var det som gjorde att jag tog det där klivet in i företaget. Och det ena var att företagande i vår familj, som jag är uppvuxen med kring köksbordet. Det handlar om att bygga, utveckla, skapa, kreativitet, göra nytt, omvandla. Och det är ju fantastiskt roligt. Och det är det affärer handlar om. Så det var en sak. Och den andra delen var, som jag nämnt förut, vi som ägarfamilj, vår tro på, möter vi 1,5 miljon kunder varje dag, så vet vi att vi kan göra skillnad. Och att vi kan göra skillnad i samhället, det var en annan dimension som var viktig för mig. Så de här två delarna gjorde att jag tog klivet in. Nu har vi haft familjeråd i 30 år. Jag var ung när det, du vet, inte så gammal när vi startade det. Jobbat mycket med värderingar, successionsfrågor. Och nu finns det ju en ny generation som inte är så gamla ännu. Men de är också utbildat, berättat och så att de förstår. Men jag önskar att de kan stå på egna ben och ha sina egna liksom, liv och karriärer i steg ett. Och så småningom hoppas vi att det är minst en och gärna fler som är intresserade av att komma in och jobba i företaget. Helt enkelt. Så det är ambitionen, men det ligger en bit fram för oss. Otroligt intressant och stort tack för era insikter utifrån de här frågorna. Jag vill passa på att bjuda upp Helene Rothstein. En varm applåd! Ja, Helene, du har ju ett starkt intresse för just de här frågorna om ägarskap, villkor för företagande. Vad är dina reflektioner efter du har hört panelen diskutera? Du har lovat paddla nu. Hallå, just det. Jag sa till dig, Poker, jag skulle ge dig 3 poäng till Poker här för sina insatser. Nej, men jag tycker som ekonomijournalist så kan jag känna lite samhörighet med Stockholms handelskammare på det sättet att man verkar för, alltså man är opolitisk men man vill ha till ett bra näringsliv. Ett sunt och liksom transparent och bra näringsliv som faktiskt fungerar. Och vad ska man säga, man är liksom på näringslivets sida, man tror på näringslivets goda kraft så att säga. Sen så kan jag ju också notera det som jag hör här i panelen att och det här tycker jag är en gammal fråga från näringslivet som man har sagt att ja, vi ska vara långsiktiga, men utifrån vilka premisser då? Alltså vilka avtal, vilka handelsavtal gäller? Eller från tidigare år, hur ser EU ut nästa år? Alltså vad ska vi dra våra riktlinjer ifrån liksom, där vi står? Så här. Sen så tycker jag också att när jag träffar näringslivsföreträdare som till exempel Conny, att
man har blivit ganska så här fördomsfull också mot media lite generellt. Liksom. Så funkar media och tyvärr så tror jag inte det finns någon alternativ än att ta plats som ägare. Och liksom, jag äger det här, jag står för det här är mina värderingar och för vem ska annars... Annars är det ju någon annan. Liksom. Jag vet inte. Annars är det någon annan som beskriver vad ni gör på EQT till exempel. Annars är det någon annan som berättar er berättelse. Om man inte kliver fram så tar ju någon annan den platsen. Det kan jag liksom bara notera att det är också vad som händer. Och, ja, eller vad säger du, Poker? Ja, nej, men jag håller med dig. Jag menar, vi har ju haft en saying som är vara men inte synas ur det perspektivet. Ja. Det är ju väldigt svårt i dagens snabba kommunikationssamhälle. Ja. Det funkar liksom inte. Utan då måste man ju hitta sina vägar för att ändå få ut ett budskap på något sätt. Ja. I det perspektivet håller jag med dig. Men jag måste ju säga, jag håller med Conny. Hur många företagsledare har inte sina jobb kvar på någonting som egentligen varit felaktigt i svensk media? Mm. Och det är det som gör att den här bilden blir väldigt kritisk. Ja. Och sen... Jag ska vara i fängelse i dagens industri. Ja. Sorry. Jag skulle ha förtjänat 6 år i fängelse i dagens industri. Nej. Första sida och rubrik. Nej. Men alltså, jag har ju jobbat med media, jag var med och startade TV4, så jag är helt medveten om de förutsättningar som finns. Och jag säger inte att vi kan inte göra most. Vi kan inte absolut inte göra most. Skälet till att EQT är börsnoterat är för att vi vill vara transparenta och öppna. Ja. Det blir den enda av de stora i Europa som är börsnoterade, men det gör vi enbart av det skälet för att försöka att avmystifiera, för att, liksom att ge all den information som finns om EQT. Mm. Och jag kan lova att de filings vi gör som finns tillgängliga för alla, om någon bara var intresserad av att läsa dem, så skulle den bilden som... Men om de inte gör det så är det upp till oss att hjälpa till. Så att jag inser själv att jag är lite barnslig. Jag säger. Ja, för du efterlyser liksom en vuxen debatt. Ja. Och kanske blir, och nu säger du själv också att du är lite barnslig, men kanske liksom att ja, men så gör folk mot mig. Och så bara, hur ska du göra själv? Vad finns det för kommunikativt man kan göra? Ja, när man tittar på börslistorna till exempel så ser man ju att ägandet idag, det lyser ju av frånvaro av liksom riktiga kapitalister av kött och blod. Och det tycker jag faktiskt är en utveckling som jag har tänkt på jättemycket. Investor är andra störst och efter BlackRock. Och sen så kommer ju väldigt ansiktslöst ägande. Så det undrar jag också vad ni liksom tycker. Men det är ju ändå så att nästan alla stora svenska företag har någon huvudägare som är en identifierbar människa eller några identifierbara människor. Så att sen att BlackRock är stora, om man tittar på börsen som helhet, det viktiga är ju att Lifco har en identifierbar ägare. Att ändå har en identifierbar ägare och så vidare och så vidare. Och där skiljer sig faktiskt Sverige från USA i hög grad. Det finns nästan alltid. Det är väldigt få bolag som är ägarlösa i den meningen. Swedish Match var ett sånt bolag till exempel, men det försvann ju. Men ser du ingen risk det, Helene, tror jag är ute efter här, att just det här institutionella ansiktslösa ägandet dominerar eller kommer att dominera näringslivet i högre utsträckning framöver? Ja, så jag tror att i en svensk juridisk börsmiljö så behövs det funkar så. Det behövs någon som har en 20% av ägandet som är tillräckligt intresserad. Man kan inte ha bara BlackRock ett all som säljer om något beslut i ledningen inte gillar det. Och då finns den här, sen är de så att säga bara följare. Och det är jättebra, tror jag. Med bara liksom ett exempel. Det finns ju inte en enda tidning som inte skriver om EQT där de säger att det är Wallenbergs EQT. Nej. Fråga Conny om han tycker att det stämmer. Absolut. Vad har ni? Nej, det är dåligt. Jag vet, vad har ni? 11%? Eller hur mycket är det? Ja, något sånt. Ja. Nej, men... Jag tycker att jag bara kommenterade också. Från vårt perspektiv, vi har ju ett par bolag inom Axel Jonsson-koncernen som är börsnoterade. Och vi, Axfood, över 50% och Dustin 29%. Men det, för oss är det väldigt viktigt att vi är huvudägare och för att kunna ta ägarskapet och ledarskapet. Sen har vi en speciell modell i Sverige som jag ändå uppskattar någonstans, även fast den är väldigt, på ett sätt intressant. Det är ju det här med valberedningar och att man liksom går samman och jobbar med dem. Jag tycker att det är positivt, för då kommer ju de ägarna in och ändå får ha visst inflytande i det forumet. Men sen är de ju inte inne i bolaget, så att det blir mer en utifrån och in perspektiv. Men eftersom vi har den modellen tycker jag att försöka använda det som en tillgång.
Men absolut, det är ju alltid bra om ett företag, tycker jag, har en aktiv ägare som vaknar upp varje morgon och tänker på bolaget och brinner för det och tar med i uppgångar och nedgångar och som älskar det. Det är ju jättebra för ett bolag att ha en huvudägare som verkligen ger det den som fokus och attention och som ett företag behöver. Men det här är inget problem för Sverige. Nej. Alltså Sverige har mycket bättre förutsättningar som ägarstyrt land eller ägarstyrda företag än något annat land som jag känner till. Kanske med undantag av Finland. Mm. Men det finns flera fysiska relativt sett ägare i Sverige. Den anglosaxiska, där är de borta. Mm. I den asiatiska finns de. Men i ett europeiskt och västeuropeiskt amerikanskt perspektiv så har vi de absolut mest gynnsamma förutsättningarna här. Det tycker jag. Mm. Så det är inget problemområde för mig. Nej, det är det inte. Nej. En fråga det här med forskningen. Att ni ger mycket till forskning. Nu kan man säga... Det grundas ju stiftelser, inte den 1917 tror jag, men sen grundas ju stiftelser av skatteskäl helt enkelt. Det gick inte att vara direkt ägare. Sen har ju det förändrats och jag skulle vilja efterlysa att fler stiger fram. Även om, för ni måste ju bort 80% av de utdelningar tar emot exklusive kostnader, annars blir ni beskattade på alltihopa bolagsskatt. Så det, över en femårsperiod. Men sen så de som ackumulerar sina pengar nu som i sina holdingbolag eller vad det kan vara för någonting, de behöver också stiga fram och ge till forskning eller betala ett operahus eller något sånt där. Och det, jag vet inte varför vi inte riktigt har fått igång det. Men det är också en politik, om jag ska vara helt ärlig. Jag menar, frågan kring stiftelser i Sverige poppar ju upp med ojämna mellanrum. Därför att man just hela tiden har tittat på det som skattefiffel, ursäkta uttrycket. För det är ju så det beskrivs. Alltså om jag tittar på de stiftelser som jag representerar. Jag brukar använda Berit Wallenberg som ett exempel. Berit Wallenberg som jag var livrädd för när jag var ung. Hon hade inga barn och gifte sig aldrig och tyckte väldigt illa om barn. Så när man kom på familjemiddag så var det bara så här. Och då sprang man in i rummet bredvid. Men hade jag lärt känna henne, för vad hon gjorde var att hon var arkeolog, fotograf, konsthistoriker. Hon startade sin stiftelse när hon levde för att just kunna stötta universitetet med forskningspengar kring arkeologi och annat. Idag ställer jag mig upp på varje scen och säger, alltså tänk om jag hade fått lära känna Berit, vilken kvinna. Och, så jag pratar lite emot dig därför att det... Ja, om jag tittar på statuterna i stiftelserna för de vi håller på med, de vi har i våran portfölj, om vi får använda det uttrycket, så är det ingen av dem som liksom lyser igenom och säger att det där gjorde han för det. Utan de har haft, statuterna är väldigt tydliga. Det är tydligt att de har varit verksamma under sin levnad i de här frågorna och vill att det här ska kunna fortsätta på ett eller annat sätt. Sen håller jag med dig. Men det, om du tittar på den kapitalbas som finns i Sverige idag, så borde det vara många fler som skulle vara intresserade av att göra på samma sätt. Som vad Knut och Alice gjorde som liksom kunde stötta Halta och Lyttarna på 1917 får vi inte göra idag. Men jag menar, de hjälpte till att skapa basen på svenska universitet genom att hjälpa till att bygga byggnader, se till så att man utrustade etc. Det var ju deras genuina intresse i att se till så att man hjälpte att utveckla. Och det ser man. Och det finns många fler som kan göra samma sak. Så där håller jag verkligen med dig. Och vad beror det på? Är det så att om man sticker ut på det sättet, då blir man det kan det bli lite riskfyllt? Ja, jag tror att det förekommer. Det sker ju hela tiden. Absolut. Vi har två halvvilda stora industriprojekt i Norrland. De skulle inte ha funnits om inte Harald hade fått för sig att han ska försöka göra något helt galet. Och jag investerar jättemycket i underhållningsindustrin. ABBA Voyage i London som är ett jättestort, inte i Sverige, men globalt underhållningsprojekt. Vi investerar jättemycket pengar. Och väldigt många av de här nystartade företagen ni ser, om ni läser till Breakit eller något, de är i huvudsak backade av någon nyrik riskkapitalist. Så att det finns liksom, men det har inte strukturerats upp eller lyfts upp. Jag pratar om icke-kommersiellt nu. Det finns ju också. Men. Ja. Vi har kapacitet att göra väldigt mycket mer i Sverige. Det är ingen diskussion den saken. Jag tycker att filantropi ändå ingår i långsiktig ägarens agenda. Jag känner nog ingen som inte gör en hel del filantropi. Sen kanske inte alltid, vi har vårt Axe Foundation till exempel. Och det som jobbar med miljö och hållbarhet och framtidens mat. Eller vi har stipendier. Så jag tycker ändå att det finns mycket. Men kanske inte är så att man frontar med det alla gånger.
Så ska vi vara ärliga och säga att vi har ett bra stiftelsesystem i Sverige. 80-20 är bra. 80% ska ges ut, 20% kan stiftelsen återinvestera för att se till så att det fortsätter att utvecklas och kan ge ännu mer pengar. I USA får man ju ge av kapitalet, så en stiftelse försvinner ju efter x tid. Så att vi har ju ett gynnsamt läge för att också kunna skapa fler stiftelser i Sverige. Men jag tycker jag har träffat flera som kanske håller på att bli familjeföretag. Om man tar Rune Andersson, Melby Gård, Staffan Persson var uppe och träffa och sådär. Det är ju också familjer som faktiskt investerar i nya, alltså som inte är stiftelser. Men ser du att det håller på att växa fram nya familjeföretag idag? Finns förutsättningar för det om du tittar på forskningen? Ja, alltså just på grund av förmånliga skatteregler, särskilt efter 2003 när det gäller näringsbetingade aktier, så har det ackumulerats väldigt mycket pengar så att säga, i olika holdingbolag som personer är direktäger. Och det är ju därför Sverige, eller därför Stockholm är startup city av Scandinavia och inte Köpenhamn, som inte har de här möjligheterna. I Köpenhamn finns inte det här, därför att de har inte de skattereglerna. När pengarna finns där inne så vill man göra någonting med dem. Men jag efterlyste bara att lite grann skulle kunna gå till kultur eller forskning. Absolut. Av de pengarna också som ackumulerats där. Det var... där vill jag bara understryka att där är lagstiftningen komplicerad. Kultur faller ju mellan lite stolar när det kommer till stiftelser och annat. Så att det kommer tillbaka till vad politiken kan vara med och skapa bättre förutsättningar för det här. Jag måste bara fråga, Conny. Du sa så här, det finns en risk att Sverige blir marginaliserat. Mer konkret, vad är det liksom du ser som är den största risken där? Alltså, i och med att vi inte har ett fungerande utbildningssystem för att försörja de företagen som är mest progressiva och mest internationella. Så, och vi har också ett problem med att inte kunna importera arbetskraft, för att det är en extremt stor otydlighet kring förutsättningarna för att få arbetstillstånd i Sverige. Så innebär att vi kan ta hit egentligen, om vi vill ha en som vi vill utveckla eller utbilda med ett femårigt perspektiv, en individ, då kan vi absolut göra det. Men vill vi ha spetskompetens inom programmering, inom design, inom något, då kan vi liksom, vi kan hyra in de här tillfällena. Vi kan inte ge dem en säker framtid i Sverige. För de politiska restriktionerna är så oförutsägbara. Det kan vara så att om jag som arbetsgivare glömmer att skicka in en kontrolluppgift, Så skickar man hem den här pakistanen som är en superbra programmerare. Och det andra är att vi har heller inte konkurrenskraftiga regler för kompensation. Alltså optionsbeskattningen, man kan tycka vad man vill om den, men den är inte konkurrenskraftig. Så det, en viktig faktor för den här gruppen är att säkerställa att vi lyfter upp de här frågorna där vi inte är internationellt konkurrenskraftiga om arbetskraft och kompetens. Kapital och sånt, det finns alltid vägar att flytta det här, men just arbetskraft och kompetens, det är det halkar vi efter. Och sen då lägga till, det gäller universitet och forskning också. Precis samma sak. Precis samma sak. Mm. Och dessutom de här regelsystemen, vi kan inte få besluten. Vi kan inte få koncessionerna som Karolin tog upp här. Alltså, i Danmark har man ett system som funkar, vi behöver inte åka längre till Danmark för att se hur det borde vara. Nej, inte här. Ser du också det? Jag tycker också en annan perspektiv i matchningen. Vi har ju otroligt många, ett stort behov av kompetens, inte minst inom digitala områden, teknikområden. Och det krävs inte kanske att man går på KTH för att ta vissa av de här jobben, utan det krävs yrkesutbildningar. Och det finns en grupp unga personer som är arbetslösa och har varit det länge, så att vi borde kunna bli så mycket bättre på att matcha. Och just inom digitaliseringen och AI, analytics, alla de här områdena, så är det en kompetensbrist fortfarande. Och det är ju en matchningsfråga. Nu vet jag att det är på gång, men de här yrkeshögskolorna behöver ju liksom snabbt få upp utbildningar. Det tar också tid att få upp en ny yrkesutbildning. Och sen att man matchar det mot företagens behov. Det är ju en enkel sak att kunna få ur händerna, tycker jag. Och där tycker jag, det har vi drivit i Forum för omställning bland annat. Tillsammans med Wallenberg. Och också fackrepresentanter från olika arbetstagarorganisationer. Och det är ju jätteviktigt att vi ser till att kompetensförsörja för Sverige. Alla människor måste med i digitaliseringen. Ingen ska lämnas utanför. Ingen ska vakna upp. Nu blev det en digitaliseringsboost i Sverige och världen tack vare pandemin. Så det blev ju den största folkbildningsrörelsen inom digitaliseringen. Men fortfarande, det är ju sånt behov av kompetens, och det livslånga lärandet behöver vi ju tillsammans, näringsliv,
lärosäten, fackliga organisationer och framförallt också politikerna tillsammans bara, det här behöver vi göra och få det ur händerna. Ser du också, Andreas, från ert håll, det som de säger här, ni kartlägger ju jättemycket med arbetskraft som kommer till Stockholm, attraktionskraften till Stockholm. Håller du med om vad de säger? Definitivt. Vi gjorde ju en väldigt specifik konkurrenskraftsanalys och vi gjorde den faktiskt inte själva, inte för att vi inte har kompetens, det har vi, men vi ville att det skulle vara faktabaserad och objektiv, så vi lät faktiskt en extern partner i London utvärdera olika huvudstäders konkurrenskraft i Europa. 11 temaområden, allt ifrån digitalisering, hållbarhet, bostäder, stadsutveckling, infrastruktur, mobilitet. 70 variabler. Och vad vi kunde se var att vi absolut låg i framkant bland Europas främsta huvudstäder när det kom till just hållbarhet och digitalisering och flera andra områden. Men vi har några akilleshälar. Den här solen har några fläckar. Och att rekrytera internationell kompetens, talang, definitivt en akilleshäl. Trygghet, säkerhet, en annan. Så att ja, jag ser allt det här och det är jätteviktigt att vi nu prioriterar och löser de här frågorna. Vill du säga något? Ja, jag vill lägga till lite grann. Jag menar, ifrån stiftelserna så har vi ju skapat en del strategiska projekt inom vissa områden. AI, hållbarhet och annat. Och det första stora projektet vi gjorde, VASP, som då handlar om AI. När vi började att sätta igång det, Linköping som huvuduniversitet, ytterligare 6 universitet med. Idag är det 80 företag som är delaktiga i det hela. Men deras ambition från början var att de hade identifierat 12 ledande forskare runt om i världen som de ville kontakta och se om de skulle kunna tänka sig att komma till Sverige och göra sin forskning här. Och de flesta skrattade ju åt lilla Sverige som då visade den här listan och sa, vem fan vill flytta till Sverige? 9 av de 12 tog faktiskt en position i Sverige. Och då var man ju tvungen att ställa sig frågan, vad var det som gjorde det? För vi kan ju inte konkurrera med ersättning och de bitarna. Får man gissa? Ja, du kan börja. Eller hur gammal, var det barnomsorg? Nej. Bland annat, absolut. Skola, sjukvård, alla de bitarna, absolut. Men det lilla landet, relationen ändå som existerar mellan akademi, näringsliv, politik, lokalt. Kring universiteten. Och då, du pratade med amerikanska forskare som säger i USA, jag får aldrig träffa ett företag i min forskning. Här får jag helt plötsligt ha företagen med i min forskning. Det öppnar dörrar. Så att i vårt lilla land så kan vi liksom använda det här på ett väldigt positivt sätt. Och det handlar inte bara om kronor och ören. Det är jätteviktigt. Det här seminariet börjar närma sig sitt slut. Det har varit otroligt inspirerande. Det är en lansering av partnerskap för det goda ägandet som vi nu tar vidare med ytterligare seminarier, kunskapsinsatser, faktahöjande rapporter och analyser. Håll utkik efter nyheter som kommer. Och jag vill passa på såklart att tacka alla er i panelen, tacka Helene, med en varm applåd, eller hur? Så stort tack och välkomna tillbaka. Tack.